Två dagar har gått sedan den fantastiskt sköna segern mot Dalkurd borta. Ytterligare ett par dagar tidigare kom ju det där förlösande målet av Per Frick i 94 övertidsminuten. Vad har den här veckan gett än så länge, Jocke Nilsson, inför morgondagens match mot Trelleborg? Den har gett 4 poäng hittills, ja. Av förhoppningsvis 7 som vi ska ta. Vi ville såklart ha 9, men det har sett riktigt bra ut. Det är fantastiskt att vi fick med oss en poäng där, även fast jag tycker vi var värda mer mot Göteborg. Sen så nu senast mot Dalkurd så var vi betydligt bättre laget och mycket som klaffade. Så att, vi ser fram emot morgondagen. Det här med det mentala spelet brukar man prata om, det är så viktigt i fotboll. Och det är en oerhört hypotetisk fråga, men tror du att det hade sett lika bra ut och känns lika lätt och övertygande mot Dalkurd om det inte hade kommit den där sista sekunden euforin mot IFK Göteborg? Nej, det är klart, när det har blåst lite motvind som det har gjort, så när matchbilden var som den var, när jag tyckte att vi var det bättre laget och vi får ändå 0-1 i baken, och så är det klart att det betyder extra mycket när man får med ett sånt mål i slutminuterna och får med sig poäng. Så att det tar vi absolut med oss. Och vad kommer hända här imorgon då mot Trelleborg? Förutom en fotbollsmatch ska spelas, det vet vi. Men hur tror du att, vad kan vi vänta oss? Jag hoppas vi får styra matchen direkt från start. Det är liksom Trelleborg som kommer från Superettan ska komma hit och få känna att det är tufft att få möta ett lag som är fantastiskt duktig som kollektiv och som individuella spelare. Så att de ska få det tufft imorgon. Och som är på gång. Visst känns det så att Elfsborg är riktigt på gång nu efter den här veckan? Ja, men absolut, så är det. Liksom, 4 poäng som jag sa och vi siktar på 7, så att det målet ligger. Hur pass väl kommer det här uppehållet efter matchen egentligen? Om man har formen nu så kanske man vill fortsätta, eller ska det bli skönt att få koppla bort det lite? Ja, det är väl både och. Det är klart att man vill glida på vågen, vad säger man, och fortsätta. Men samtidigt så tror jag det är bra att få se vad vi kan förbättra det vi har gjort under vårsäsongen, och förhoppningsvis ta med oss de bra bitarna till säsongen. Ja, vi både rider och glider på vågen imorgon då. Jocke, stort lycka till mot Trelleborg. Tack så mycket. 1 ord som beskriver senaste matchen, senaste segermatchen mot Dalkurd, Robert. Lagmoral. Lagmoral, bra. Utveckla. Nej, men jag tycker att vi jobbar stenhårt för varandra. Och vi höll oss till det vi sa vi skulle göra inför matchen, och ja, det kändes bra. Mm. Du var ju inte med, du var avstängd mot IFK Göteborg och alla vet hur den matchen utspelade sig och hur det slutade. Men kunde du som var med från sidan i den matchen, men var med på planen mot Dalkurd, liksom, märkte man av någon energi i laget efter hur det gick till snarare än kanske slutresultatet mot IFK Göteborg? Ja, självklart. Det var en bra energi hela matchen tycker jag, och det ska vi försöka fortsätta med. Vad väntar nu då mot Trelleborg, den sista matchen innan det stundande VM-uppehållet? Först och främst, ska det bli skönt med lite ledighet efter matchen? Ja, det ska bli skönt. Men först och främst så har vi matchen att tänka på, och Trelleborg har inte gjort det dåligt. De sliter hårt för varandra. Lite mer rakare spel än vad en lag vi har mött hittills, men vi är beredda. Är det 2 starka kollektiv som möts kanske här imorgon på Borås Arena? Ja, det skulle jag säga. Och hur nöter det ena kollektivet ner det andra då? Det är egentligen bara att vi fortsätter som vi har gjort, genom att spela det sättet vi har tränat på hela tiden, och hela tiden fortsätta och ge varandra självförtroende ute på plan och hjälpa varandra. Ja, för det finns det ju nu. Det känner man hela vägen.
Elfsborg är på gång efter den här senaste veckans positiva resultat och positiva energi. Hur skulle du vilja, kan du summera din första vår i Elfsborg på något vettigt sätt? Det kanske inte är det lättaste. Nej, det är inte jättelätt, men det har varit lite kämpigt i början, det har det. Vi har inte fått de poängen vi har velat, men jag tycker ändå att vi har hållit hela gruppen och ledare och allting har hållit ihop, och vi sliter för att komma vidare och ta mycket fler poäng. Jättebra. Robert, stort lycka till mot Trelleborg. Tack så jättemycket.